Tja! God morgon, välkomna, god kväll. Beror på när ni ser. Nu är det för mig att lämna Pernu. Som jag varit i ett ting. Så ska jag lämna här. Det här gamla sjukhuset. Som byggdes 1909. Fick reda på. Så häng med. När vi drar mot Tallinn. Vi ska åka till Tallinn idag. Så häng med, det blir en till resevideo. Precis efter varandra. Så blir det med några, så avslutar vi i Tallinn på den här 7 månaders resan. Sista destinationen utomlands är Tallinn. Och här har vi sovit. Här har varit min säng. Jag har ju aldrig bott på sjukhus, så jag har aldrig varit inlagd, men påminner lite, känns lite där gammalt. Ja, gammalt sjukhusaktigt. Jag tror det var ett gammalt sjukhus också. Men nu drar vi. Nu drar vi till Tallinn. Men först ska vi käka också. Käka lunch. Ja, då har vi kommit så här långt att vi har käkat en hisburger, en Lappland kyckling, hönekaka, chauffräs. Nu ska vi gå till busstationen och vi ska åka samma bussbolag som vi har åkt till några gånger nu. Lux buss. Tar ungefär 2 timmar till härifrån till Tallinn med buss. För det kostar 9 euro. 9 euro. Ja, lite över 100 kronor. Ja. Det här har vi ett stort shopping ställe. Med allt möjligt. Smått och gott. Ja, men mot busstationen. Nu går vi på den här bussen igen. Den gamla vanliga bussen. Och jag har plats 10. Se om vi blir ensamma. Ska vi se, vad har vi 10?
Ja, här har vi tio. Ja, nu kör vi mot Tallinn. Ni har ju satt den här bussen förut. Annars så är det bara gå ner på kanalen och kolla på mina resor. Så hittar ni den här bussen. Det är tredje gången. Tredje gången. Men mot Tallinn. Mot Tallinn. Tada! Nu är vi i Tallinn. Sista bussresan på den här resan, förmodligen. Det gick ganska smidigt. Såg på en film och sen så var vi här. Och jag ska gå till ett andra hem nu, som jag ligger ungefär 40 minuter härifrån. Kanske tar en Bolt. Vi får se. Här kommer en Bolt. Men nu kör vi, nu går vi mot vandrarhemmet. Det här är ju väldigt smidigt. Ja, det är väldigt smidigt att vara i Europa och resa. Lite tråkigt kanske, men ja, man köper en bussbiljett i appen. Sen går man på bussen, sitter man och väntar. Ja, så kommer man fram. Ingen action direkt. Men ja, det får bli någon mer resa i livet, hoppas jag. Men nu taggar vi vandrarhem, mot vandrarhemmet. Här har vi busstationen. Bara luxbussar. Det är nog det bästa företaget här, skulle jag säga. Om ni är i Litauen, Lettland och Estland. Kör Lux Express. Väldigt bra. Ja, det blev en Bolt. 5 euro. Det tog väl kanske 5 minuter att åka hit. Eller 5, 10. Men nu ska vi bo på ett vandrarhem. Men jag ska visa er vandrarhemmet i nästa video. Så jag tänkte avsluta videon här. Med ja, skylten på vandrarhemmet, vad det heter. Sen så ses vi i nästa video. Så tack för att ni har tittat. Så kör vi vandrarhemsvideo nästa. Ska vi se här. Det är alldeles strax. Alldeles strax. Vi ser på det riktigt. Vi lägger på det här.